som hamnar över Larmi. Jättebråska sen att ta sig därifrån, men Larmi sliter och så Granberg, vilket publiken inte tycker jättegott om, inte heller Gällstedt tycker inte alls att Trevino gör något fel. Det vet vi. Lyckas inte träffa mål den här gången och då är den andra perioden över. Så Sylve går där och bråkar med Larsson. Emil Sylvegård gör sitt för att väcka Växjö till liv och irritera Brynäs-spelarna. Silverberg väldigt missnöjd med Sylvegård. Sylvegård som hade det sista läget där i den här perioden med skottet som är inte alls speciellt långt borta. Och sedan då på signal Sylvegård och Larsson.